Då är vi tillbaka med del två av vår PLO-handanalys och vi har fått en väldigt bra flopp. S-Knecht 5 och vår motståndare bettar knappt halvpott. Vad gör vi, Eru? Ja, här är vi ett spot där jag tycker att om vi skulle sitta ur position nu så ska vi alltid potta om där. Försöka få in så mycket pengar som möjligt för att slippa så svåra beslut på turn. Men när vi sitter i position så är det nog ganska nice spot att bara låta våra motståndare hänga sig. Och det är ju faktiskt så att när vi har S-knäckt dam så har vi inte bara en blank S-knäckt utan vi har två damer som kommer bli väldigt relevanta på många turnkort. Så jag väljer att bara syna här. Mm. Och sen så kommer ett törnkort där damerna blir ganska relevanta. Det kommer spade kung och vår motståndare checkar till oss. Vad gör vi här? Ja, precis. Nu blockar vi alltså nöten väldigt bra här med två damer. Samtidigt så tror jag att kungen kan vara ett ganska dåligt kort för att eftersom man pottar i preflop så tyder det mer på SS kung-kung typ av händer. Så att, och samtidigt som vi då, om vi kommer till showdown här så kommer vi vinna ganska ofta med våran S-knäkt. Om man inte har dessa händer så jag väljer att checka bak här och spela pottkontroll. Mm. Och på river kommer ett knäckt. Och för de som är lite ovana så kanske det är ett superkort som vi vill få in alla marker med. Men vår motståndare bettar ganska hårt på river och du väljer att bara syna. Varför då? Ja men precis, det är nog en klassisk grej som folk i Texas gör att man alltid går, om man börjar spela PLO från Texas att man alltid går in och man har väldigt stark handel. Men det är inte riktigt sanningen i PLO, den är inte riktigt så stark som den ser ut. Eftersom man så mycket oftare har höga pockets i PLO. Så jag tror att det inte finns så mycket värde i att höja här för att även om han har typ kungknäckt så kanske han kommer undan på riven om vi höjer ändå. Så jag tror att det enda alternativ vi kan göra här är att syna. Folda är lite extremt och höja är nog lite optimistiskt. Mm. Så att du synar helt enkelt och vår motståndare har tyvärr två kungar. Så att vi förlorar den där potten. Men, skulle ha raceat flop. Exakt så. Alltid. Lätt vara efterklok. Ja. Grymt. Vi gör så. Vi återkommer nästa vecka med ytterligare handanalys. Hej på er. Ha det.